Vi går vidare med en film som kan vara läskig om man bara beskriver den eftersom den handlar om döden. Den heter Samtidigt på jorden i regi av Carl Olsson. Biopremiär 4 september. Rosorna blommar igen. Doften är underförtjänt. Kantad av rosor och lån tycktes mig vägen en gång. Rosor, miljoner, miljoner av rosor strör. Dofter i vinden som kärlekens stund om minera, minera, ge mig en doft igen. Den som jag fann hos den första kärleken. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är du, jag menar vad det är du. Samtidigt på jorden i regi som sagt av Carl Olsson, producent Caroline Raab. Välkomna. Jag hoppas verkligen att ni inte tar illa upp för det menat som beröm. När man ser scenerna ihopklippta här som en trailer, alltså många bilder andas lite Roy Andersson. Ja, jag tror att för mig jag tror jag arbetar en rätt liknande tradition. Så det är Andersson absolut en inspiration. Också den österrikiska dokumentärtraditionen, för det är ju dokumentärfilm jag letar efter, det autentiska, till skillnad från Roy Andersson tror jag som arbetar med det teatrala. Så där ligger det kanske lite närmare det Ulrik Seidel och Mikael Glauvold. Men jag tror det är helt klart den traditionen. Ni får komma lite närmare om ni vill. Och det framgår ju här av trailern verkligen att det handlar om döden, det handlar om begravning och allt det där, men humorn är ju viktig. Jag arbetar generellt och rätt medveten med humor också i andra filmer jag gör, men jag tror att det i den här filmen och den typen av scener så var det rätt påtagligt, eller det var lättare att hitta de där ställena där det där mänskliga kom fram. Och det bygger lite på filmens tematik tror jag. Vi har byggt väldigt mycket filmen omkring relationen mellan någonting väldigt världsligt på ena sidan och andra sidan någonting väldigt existentiellt. Och när den där vardagen eller det triviala dyker upp i situationer som jag tror att vi på något sätt föreställer oss är befriade från just vardagen, så är det lätt att det dyker upp humor. Finns det kanske, jag tänker ur ett producentperspektiv, vissa platser, vissa omständigheter där det kanske inte är så självklart att man får så att säga klampa in med kamera och så? Jag menar, hur löste ni det? Det var lite av en svår process. Det är ju, vi har fått tillstånd liksom för att komma in på vissa ställen. Så absolut, men vi får ju se i filmen den dokumentära världen av platser vi inte har sett tidigare. Så det är väl det som är det fina. Och själva filosofin bakom att göra en sån här film, alltså vad har vi för förhållande till döden enligt er, enligt dig? Jag tyckte det var det som var intressant, alltså den här världen, hur den hela tiden på något sätt eller den berättade någonting om samhället och den kultur vi lever i. Jag upplevde att det var en väldigt väloljad maskineri på något sätt, eller väldigt sofistikerat maskineri som vi har byggt upp omkring hanteringen av den döda människokroppen. Och det tror jag att vi har byggt för att oss när vi kommer dit som anhöriga, att det ska, vi ska behöva befatta oss så mycket med att det ska vara någon annan ta hand om det. Och det
behöver inte vara något negativt med det. Det kan vara jätteskönt när man är i den situationen såklart. Men jag tycker det var spännande att reflektera över vad det gör med oss som kultur i det långa loppet, om vi alla behöver konfronteras med det som är vårt kanske mest fundamentala livsvillkor, att vi ska dö. Så jag tror att det är den typen av frågor jag gärna vill att filmen ska väcka och diskutera med publiken. Tack så mycket. Tack så mycket.